Då ska jag välja en av ekvationerna i ekvationssystemet och förklara vad ekvationen betyder. Och om jag skulle välja den första ekvationen här så är det x plus y är lika med 5. 5, det är ju antalet hekto som handlas. Och x, det är då antalet hekto av det billigare godiset och y, antalet hekto av det dyrare godiset. Så att ekvationen 1 talar om att han köper godis för 5 hektogram. Så första ekvationen talar om att han totalt köper 5 hektogram godis. Den andra ekvationen talar om, vad talar den om? Jag ser att här har jag då priset för det billigare godiset multiplicerat med antalet hekto av det billigare plus det dyrare godiset, priset för det gånger antalet hekto av det dyrare godiset blir lika med 30. Så den här andra ekvationen visar att han betalar då 30 kronor för det här godiset. Så det talar om att han totalt köper godis för 30 kronor. Sådär.